tajta tömmar. Kom igen. Det är bra. Här behövs det också fyllas igen med skottor. Men den här lilla biten kommer med skottor. Vem sa du till? Va? Vi har nog fått ur mer än det. Vad sa du? Kan köra fram och så spänner vi ifrån den. Lite till. Det är bra. Bra. Duktig.